Oh, jävlar, du bara flyger. Okej, attack. Nej, du ska inte ha. Oj, nu sitter jag fast. Motherfucker. I alla fall, hej Rickard här och välkomna till säsong 4 av Boot. Ja! Som folk har längtat. Jag har längtat i alla fall. Fredrik är här också, men vi bryr oss inte om honom just nu. Jag hatar mig då. Ja, jag hatar dig. Förlåt. Hejdå. Hejdå. Fuck you. Fuck you. Nej, Fredrik, du flög. Du flyr. I alla fall, vi är här på Boot, min Minecraft-server, för er som inte hade någon koll på vad Boot är. Det är min Minecraft-server. Vi kör Vanilla Deluxe. Och vi har startat upp i nya snapshoten. Så att vi kör i senaste snapshoten vid det här tillfället när vi spelar in det här 16W05B. Och så är det 1.9 alltså. En liten förtitt i den nya uppdateringen. Och det här är magiskt. Och som ni ser så har vi nya båtar. Så att Fredrik kan säga båt. Så att vi har nya båtar som vi kan så här, köra runt i. Och min båt hamnade där borta för någon annan mening. För att jag parkerade den där, antar jag. Men ja, så här är det där tillfälliga spawn-grej. Men nu, jag och Fredrik kan inte gå på adventure direkt. För att ni ska få sitta här tråkiga första avsnittet. Jag har för mig att man kan ha så här typ barn i båtarna, att ni säga. Typ så här kycklingar och grejer i båtarna. Sätt dig framför mig. Kan jag göra det? Nej. Försök, hoppa in. Jump in. Vad fan? Nej, men klicka, inte. Klicka. Aj, jag satte armen på min lampa som gör ont. Det vill gå åt hållet. Det här hållet är finare. Ja, är det finare där? Okej. Fine. Okej, det hållet. Adventure! Adventure! Jag kan tappa bort dig. Hjälp! Men, jag sprang ett rakt jävla sträcke. Ja, men... Kom hit en flod lite mer till höger. Gris! En gris! Och grisar. Pratar jag bra skånska nu, era skåningar? Gris! Jävlar, ägg flyger långt nu. Ja då. Åh jävlar. Jag såg, men var det ovanligt långt eller? Ja. Ägg är uppdaterade. Folk, har ni hört det? Ja. Ägg. The egg update. 1.9, the egg update. You heard it here first. Yes. Yes. Tror du inte, men ändå. Jo. Men då combat update. Nej. Det kan jag, ägg. Jag tog ägg. Ja, vänta, jag kastar. Jag kastar. Ägg. Kom hit. Ägg. Throw them. Oh. Okej. Okay. Launch them. Pju. Oh damn. I believe I can fly. Jag sa ju det. Vänta, vad är det? Okej, okay, jag ska träffa dig. Okej. Okay. Kapow. Fan. Fan, nu skulle jag ha båtar. Ja. Fuck båtar. Vi är män. Ja. Precis. Det är män. Det är män som klättrar i bergen. Ja. Ja, Kerstin. Men jävlar, jag... Så är det. Du kan inte prata ännu mer, Kerstin. Jag kan inte prata Kerstin mer. Ja, det går inte. Ja, Kerstin. Nej, alltså fan, det gör ont. Har du övergett mig? Vänta. No. Vänta. Snap. Fuck. Snap. Ska vi kolla snap. Snap break. Nej, fuck that. Nej, förlåt. Jag är klar. Jag är klar. Du får inga snaps ändå. Du får lägga på sån här episk effekt och så typ så här sad music och så, ja. Typ. Ja, allt sant. Du ser, du också blir lite halvt mördad. Nej. Jag är för snabb. Du är för snabb. Gotta go fast! Gotta go fast! Jag hittade en spawner. Gjorde du? Ja. Nice. Var det? Här. Så den här. Oh. Vänta, nej. Min loot, fuck you. Jag tar Cheswa! Oh, loot. Nej, ta inte min loot. Jag tar din loot. Fuck you. Jag tar din nej, loot. Fuck you. Här, du får en horse armor. Varsågod. Fuck! Här, Fredrik, du får guldet. Fanns inga, fanns inte alls någon blad ut. Jaha, okej. Okay. Så det finns typ ben och... Vad tog jag allt och sen bara... Fredrik. Eller gå som balans. Ja. Yes. Jag för det. Okej. Okay. Fast visst bra loot där. Ah. Här, vill du ha det? Vad det fanns två av samma skiva. Men det är katt! Katt! Ja! Miau! Miau! Kanin!
men det finns massor. Men den är bebis! Och den är super tiny! Va? Nej! Den trillar ner! Titta på den! Men den är så söt och liten! Åh, åh! Aj! Nej! Fuck! Men titta på kaninen, den är precis under dig! Look at him! Hej! Sup! Sup, mate! Oj! What did you do? Oj! Insert sad music med rip kanin här. Jag vinner, jag vinner, och jag vinner, Fredrik, jag vinner. I can get this up. Ja. Och så tack, inte tack så mycket, vi är strax tillbaka. Day 2. Vi kör i 1.9 nu, eller pre-release uppdatering till 1.9. Så har det kommit lite nya saker. Och jag hade tänkt visa er idag lite vad som är nytt och vad man kan göra i 1.9. Så du kan inte längre blocka med svärd. Så du försöker högerklicka här, men det händer ingenting. Så de har infört sköldar. Så att nu har jag en sköld här. Så här ser den ut, 6 bitar trä och en bit järn. Så får du en sköld. Och med dem så kan du, de kan du blocka. Så om du håller in högerklick så blockar du. Då går det också långsamt dock. Om du så skulle hitta någon monster så skulle, och de skulle skjuta på mig, så skulle inte de kunna träffa mig. Det är typ ett skelett eller något. För att jag har en sköld, eller om jag har en sköld där framme. Så nu kan du hålla saker i båda händerna. Så vad du då kan göra är att du selektar din sköld. Så trycker du på F. Då flyttas den till din andra hand. Så jag går runt och mördar folk så här. Och oj, det kommer någon, ska jag blocka med högerklick. Och så kan jag kan inte slå dock folk när jag blockar. Du kan ha vad som helst i din vänster hand. Så att du kan också stoppa in saker i den här sköldslotten liksom. Men säg att du har biff där. Och så kan du gå runt och gräva. Så högerklickar du om, så kommer den att använda det som du har i vänster handen. Men i alla fall, ni har säkert undrat vad det här är för ställe som jag springer runt i. Och det är då min bas, hade jag tänkt. Jag hade tänkt bygga min bas här. Och jag har då börjat en liten prototyp här på bas. Min plan, det är att bygga stor del av basen i quartz och blått glas. Vad jag då hade tänkt göra, det är att ha små liksom byggnader i bergen här runt omkring. Och sen så någon form av gårdsplan i mitten. Och mellan så kanske vi har ett storage room här borta. Och så där borta, mellan där, kanske vi har någon så här gruva. Det här ser lite gruvaktigt ut. Potions och brygder och grejer där borta, eller jag vet inte. Kom gärna med förslag nere i kommentarerna på vad jag kan bygga. Så här inne hade jag tänkt att ha liksom börja bygga någon form av bas. Det är ganska tjockt så jag kan bygga ganska långt in. Så jag hade tänkt att bygga så jag hoppas att ni lite förstår lite vägar som går lite runt här till de olika. Jag tycker det verkar ganska kul i det. Det var faktiskt allt för det här avsnittet. Tack så mycket för att ni har tittat. Vi ses nästa gång. Glöm inte att gilla videon för ännu mer boot och ge lite support för nya säsongen. Så ses vi. Ha det bra. Hej då.